Vi ska runt oss här i början såhär: välkommen till min kanal, välkommen till Ludvigs kanal. Alltså i början av din intro, så var det video. Ja. Det är någonting, va? Okej, jag ska spela paddel idag, första gången. Och jag, nej men jag... jag tror att det här kan vara min grej. Jag kommer, alltså som jag fattade så är paddel en sport där man ska se ut som att man har spelat hela sitt liv liksom. Att det är liksom det enda man har gjort och det enda man gillar att göra. Jag tänkte göra sådana här, du vet, man hoppar och så byts kläderna. Ja. Det är jag bra på, alltså jag är riktigt bra på det. Okej, så jag tänker knäppa också. Och hoppa. Det där måste bli skitbra. Ja, i alla fall. Jag är klar nu. Nike sponsrar mig. Ja. Tja, boys. Här har vi Amshids Ljungberg. Händer något speciellt idag? Det är lite padel. Wonderbaum! Konungens hus! Mäktigt! Fan vad... så där då, Gabbe. Hur känns det? Bra. Kör ni buggarna. Vi slaktar det. Vad tror du, resultatsmässigt? 1-0 till mig. Oavsett. Alltid oavsett. Hugo, idag är vi starka. Nu kör vi. Ingen jävla land. Vad tror du det blir? Fan. Kan inte räkningen eller? Det är väl 3-1 i set eller något. Vad kör vi? Bäst av 5 eller? Jag vet inte. Uppvärmning är lika viktigt som match. Safety first. Känns det, grabbar? Ha! Det är fel på racket! Det är för fan fel på racketet! Det var ju för fan offside! Ni förstörde dem ju med. Ha. Ja, det är bara... ja, det är bara brösta. Ja, så bettet var då att förloraren skulle lägga ut en seriös bild. Alltså en riktigt seriös bild. Med en kisailo. Alltså så här, med texten. Så det blir riktigt pin liksom. Att folk tror att man är seriös och lyssnar på kisailo. Okej, är den här godkänd eller? Det är fan en seriös bild. Ja, det är det här. Det är en seriös bild också. Fan vad illa. Och så här. Ja, fy fan. Kör ni då. Okej. Men ni måste ta ord. Nej. Jo, vi måste ha olika låtar. Man måste flexa, det kan ju silo. Jag flexar en liten jäger och liksom så här står. Vad ska jag lägga värsta man? Alltså, när var det här? Det var 2 år sedan eller? Nej, 1 år sedan. Fan alltså. Young winner, come fear us. I'm a god like Beerus. Fy fan vad pinsamt. Vill du veta vad det är? Det gjorde i alla fall, det tog fan det an. Det måste jag säga. Gå in och följ Gabriel på Instagram. Om någon kollar. Ät Gabriel Nilsson 017. Åh fy fan. Men det ligger ingen. Det är så jävla illa. Det där är illa, bro. Det där är illa. Fan! Nej. Nej, alltså det här suger verkligen. Fy fan. Ain't no limit where we're going now. Okej. I got woman always showing. Så nu ska jag på studentfirande, men det är en lite rolig grej faktiskt här. Kolla här, här är Jossan, säg hej. Kolla, min studentmössa. Jag har alltså stavat fel. Alltså herre. Det är lite roligt för att Benny har blivit skickad liksom typ 4 gånger till så här dyslexitest. Så det är alltså, ja, det var inte meningen, men alltså det funkar liksom. Det är ändå, det är lite humor liksom. Att jag kommer stå helt felstavat bara. Ja, jag ibedysse liksom. Ja, fy fan. Vad tycker ni om Mr. Sjöman? Fy fan. Så, här skulle det egentligen vara massa material från studentfirandet på min telefon. Men jag har haft lite problem med att få in det på datorn. Ja, det går inte med iPhone. Hejdå. Det blev som det blev.
Det blev bra. Och vi hörs nästa gång. Det blir kul. Tja! Jag har sagt till Ludde så här att han måste ha såhär i varje outro. Kolla, det ser så jävla seriöst ut. Och folk kommer tro att det är seriöst för det outro. Åh, fy fan.